Jag står här på våran uteplats just nu för att tanken i den här videon är att jag ska göra om här ute. Just nu så är det bara en stor platta så här. Och så är det jättemycket gräs. Och här kommer vi ut från köket. Så jag vill göra någonting med det här. Lite rabatter, lite buskar, hade helst av allt velat ha en till sektion med plattor som man kunde ha som 2 rum här ute typ. Alltså jag har gjort värsta skissen på det här och det skulle bli så himla snyggt. Så här är ju de befintliga plattorna som ligger här ute. Som jag kommer behöva flytta ner lite så att de kommer bort från staketet så man får plats med en rabatt med syrenberså här. Sen så vill jag ha lite rabatter här med en blomsterbåge. Och sen större rabatt här i detta hörnet där staketet går lite snett. Rabatt med uteplats, grill och så förhoppningsvis våran hängmatta. Och så våran träsoffa som kommer ha utsikt mot sjön åt det hållet. Nu ska mamma få jobba. På sina lediga dagar ska hon få jobba med mig i trädgården. Hon jobbar med trädgård. Ja. På vardagarna nu blir det ännu mer. Ja. Får inte vara ledig någonting mamma? Nej. Ja. Men vet ni vad? Det gör inget. Jag tycker det är kul. Vi har ju anlagt rabatter och grejer. Och det är alltid lika... Det är kreativt. Det är jävligt roligt. Ja. Jag har hittat lite stenar som jag ska ha runt rabatterna på Marketplace. Så vi ska åka iväg och hämta dem idag. Och så köpa lite markduk ska vi göra. Precis. För imorgon börjar det. Planteringsjord, här har vi dem. Lantliv står det ju på den. Fan, om man vill ha det på balkongen då så går det inte. Så, kolla här vilken myr. Ja jävlar! Alltså, nu har vi hållit på i 4 timmar tror jag. Ja. Och rivit upp plattor och gräsmatta och fixat. Jag började gräva en av de delarna som ska bli rabatt. Så här ser det ut nu där plattorna var. Så vi har liksom förlängt hela plattraden åt det här hållet nu. Och skurit upp gräsmattan här. Så den flyttas lite mer åt det här hållet.
Och här borta har jag hållit på med det som ska bli en liten rabatt här. Den kommer gå hela vägen fram till de här stenarna. Och så kommer den också gå rakt ut här längs med plattorna. Gud vad tungt det är. Vi ska plocka undan efter oss. Stört mycket vatten. Jag vet inte hur många flaskor man har druckit i snitt. Många. Jag kan säga så här att det kommer inte bli en andra rad med plattor som jag hade gjort i skissen, utan det blir de plattorna som är här. För jag är så less på det här nu. Vi är inte ens halvvägs. Och jag vet att jag kommer aldrig någonsin göra det här igen. Jag ångrar inte att vi gör det här nu, för att det är nice att ha fått prova på det. Och liksom det är en upplevelse så. Men ja, fler gånger, nej. När det finns sådana som kan det och gör det fortare och precis. Det blir perfekt. Precis. Inte sådär oproffsigt som det är för oss. Vi ska snart äta pizza. Och det ska bli så jävla nice. Och förhoppningsvis så hinner vi klart med det här idag, för annars är vi fucked. Det är det också kanske, att man känner att det är lite pressigt med tid. Jag kan säga till er så här, att den här platthögen, den tar aldrig slut. Mamma håller modet uppe, jag bara gnäller. Jag måste vad heter det? Väga jämnt med dig. Ja. Ju mer du gnäller, desto mer måste jag tro på att det här är perfekt. Ja. Sista plattan! Fan vad bra det är! Äntligen! Ja, vi är för trötta för akrobatik idag.
Vi blir snart uppätna. Ja, nu är det slut. Tack för idag. Det här blir faktiskt galet snyggt. Över förväntan. Men vi har fått lite ändrade planer. Jag hade ju tänkt att jag skulle ha en syrenberså. Men jag inser ju att en sån tar upp otroligt mycket plats. Och om jag ska kunna ha en... Jag hade liksom inte beräknat det bara. Att den kommer liksom bli bred. Och den kommer, för att den ska kunna få plats då där jag hade tänkt, så behöver man beskära den. Och då kommer den inte blomma. Och då känner jag att det är meningslöst att ha en berså. Just syren. För det är ju på grund av att den blommar som jag vill ha den. Och då tänkte jag också att ja, absolut, man kan ha en annan buske, men samtidigt det var bara inte riktigt det jag hade tänkt. Så att nu är jag lite inne på att jag kanske ska sätta ett staket som ett L istället, bara för att täcka det här elstängslet som är i bakgrunden. Och så kanske jag kan måla det i samma gröna färg som är runt fönstren och dörrar och sånt här på vårt hus. I don't cry when it rains no more, or I get dirt on my shoes. I don't mind climbing 8 more floors, 'cause these stairs are all heading to you. I don't wait for tomorrow's sunshine when I feel it today, and when it's cold in the dead of winter, remember that snow melts away. One more cold drink, one more roll, one more dance for the doors get closed. Please remember, enjoy the show. Let's get happy before we get old. We don't need plans or a fancy agenda. Well, let's just see where we go. We got no care for the way people stare at the dust and the dirt on our clothes. Hey, my friend, we'll never say remember when, if we keep on making memories where we stand, where we stand. Kolla, vi lyckades med det här. Jag har aldrig i mitt liv byggt ett staket. Kolla på det här. Det är inte ens klart. Jag har precis hämtat ett set utemöbler på Marketplace och jag är så glad för att jag har letat utemöbler sedan sommaren 2020 och jag skojar inte ens.
Det är så svårt att hitta ett sätt som är liksom, prisvärt enligt en själv, som är inom en radie som man är intresserad av att åka till, som är tillräckligt snyggt och som man är har första king på. Jag vet inte hur många gånger som jag har skrivit på utemöbler och så har jag varit typ 4:e, 5:e på kö. Så jag hade i princip helt tappat hoppet om att jag skulle hitta någonting i andra hand. Men nu sitter jag här med släpet påkopplat på bilen som jag har hyrt alldeles själv. Nu ska vi hem. Snäddar. Ja, precis. Det enda som är nackdelen, det är om jag vill fortsätta ha rabatt här. Alltså jag tror inte du ska... Ja. Men jag gillar ändå på något sätt att det inte är en lång skarp kant längs med här. Precis. Då gillade jag också att det blev rum på båda ställena. Ja. Nu kommer den bredvid. Alltså det där blir bättre tycker jag. Jag tror också det. För jag känner att det blir i och med att det är fyrkantiga plattor och fyrkantiga möbler och fyrkantiga staket, då kanske jag bara behöver göra den här delen nu, och vill jag göra något mer så kan du göra det sen. Ja, precis. Sen är det alltid kul att bygga ut lite allt eftersom ja, man och känner. det är det jag tänker att det är resan dit som är rolig. Ja. Det är inte slutmålet som är roligt. Precis. Då får man känna in lite. Ja. Och jag tror att det är det bästa man kan göra egentligen. Alltså jag vill ha en klädställning här nu. Ja. Jag känner det nu när vi har fått avskärmat här. Att det känns bara att det ska stå där. Typ här. Ja.
Det är så tacksamt att klippa ut efter någonting som är rutigt. För man behöver inte mäta. Det blir rakt ändå bara man klipper längs med liksom. Det är så bra. Det är väldigt bra när man ska fålla kanterna också med ett ritigt tyg. Så man vet precis hur mycket man ska vika upp. Det svåraste med att sy en duk är att det är så mycket tyg så det bara glider ner. Jag känner att det är så skönt att vi hann klart med uteplatsen lagom till min födelsedag. Eller klart och klart, det finns en del saker kvar som jag gärna skulle vilja göra. Men precis som mamma sa tidigare i videon så ska det bli så fint att bara få göra lite saker allt eftersom. Här borta är väl framförallt det som jag skulle vilja fixa ganska omgående. Bara för att det ser så halvfärdigt ut här. Men jag vill ju bygga en odlingslåda här av något slag. Sen hade jag ju en liten fundering på att ha en till rabatt på kanten här och en båge med typ någon klätterväxt eller sådär.
Men vi får se. Alltså jag gillar ändå den här utsikten och vi har redan ramat in uteplatsen ganska väl så det känns som att man inte behöver stänga in den mer. Dessutom så behöver ni ju se hur det kommer se ut här när växterna har börjat växa upp. För nu är de precis nyplanterade så att det är inte så mycket grönt här. Så det kommer definitivt bli en del 2 någon gång i framtiden.